Pappa! Filip! Ska jag komma med? Nej, farfar, vi stannar. Jag tar han. Hur spring här? Okej. Filip, vad vill du ha? Jag vet inte vad jag vill ha. Filip, bestäm dig! Vad hela dagen på oss alltså? Elak pappa! Jag rekommenderar er att ta den jordgubbsstruten. Ja, vi vill ha denna. Jordgubb? Struten där, jordgubbsstruten där. 139. Alltså? Den här var god ju. Filip, varför kysser du glassen så? Vem är det som har lärt dig? Det påminner mig om Felicia. Elak pappa!